Tack så jättemycket och stort tack för inbjudan. Det är härligt att få komma ner hit förstås. En sån här solskensdag och komma ner från Stockholm ner till Göteborg. Och alla som kommer från Göteborg säger att det är välkomna till den bästa sidan av Sverige. Så jag får instämma i det. Det är jätteroligt att vara här förstås. Vi kom ju precis, jag ska ju egentligen prata om fredlig konflikthantering här. Jag kommer att göra det. Men jag kan inte låta bli ändå att börja med att liksom reflektera lite över de senaste veckorna. Det har ju varit otroligt intensivt för oss på Svenska Fred såklart kring det här med Saudiarabien och alla de avslöjandena som har rullats fram och de här, om jag får säga, fantastiska svenska journalisterna som har grävt i det här och verkligen lyckats få fram det här på ett bra sätt. Och nu släpper grej efter grej, gradvis efter varandra och håller den här frågan i liv. Och även inspirerar Ekots journalister och också inspirerat Expressens journalister att göra avslöjande av dem också. Och jag tror att det finns fler journalister som är lite avundsjuka nu. Så det har blivit lite red där man inspirerar varandra också. Och å ena sidan sitter vi då på Svenska Fredskontor i Stockholm och tycker att det är förfärligt det här. Det är helt vansinnigt det här med Saudiarabien. Jag ska berätta mer vad vi tycker och sådär. Men å andra sidan kan man inte låta bli småle lite grann. För att vi vet ju vad som försiggår. Vi vet ju att det har funnits sådana här grejer. Men äntligen så lyfts det upp på den högsta politiska agendan. Och äntligen så skriver alla journalisterna om det här. Och äntligen får vi diskutera de här frågorna. Så att man kan inte låta bli att vara lite glad också faktiskt. För att nu är det där. Och då har vi också märkt att det är otroligt mycket människor runt om i Sverige som hör av sig till oss. Är jätteupprörda, arga. Jag tror vi fick 80 medlemmar bara första dagen när det här släpptes. Vi fick 200 nya medlemmar under första veckan. Och vi har nu gått ut på stan och har lite så här medlemsvärvning. Och bara förra veckan fick vi 127 nya medlemmar. Så att, alltså det rullar på ett sätt som det inte har gjort på senare tid inom Svenska Fred. Och jag vill inte bara prata om Svenska Fred här, utan det är många fredsorganisationer som jobbar tillsammans med de här frågorna. Och vi är ju många som jobbar koordinerat med det här. Så att vi hade till exempel en stor manifestation på Sergels torg också i förra veckan. Där flera hundra personer kom. Där vi stod tillsammans med andra fredsorganisationer. Tillsammans med andra svenska frivilligorganisationer. Och det vi krävde då, som ni alla vet. Men vi kräver då alltså att det militära samarbetsavtalet med Saudiarabien avbryts. Jag tror man måste komma tillbaka till det grundproblemet att det faktiskt finns ett sådant militärt avtal. Och det är det som vi kräver ska avbrytas. För läser man det där avtalet så är det oerhört långtgående. Det är rätt absurt allt som står i det där avtalet vad man faktiskt kan göra mellan Sverige och Saudiarabien. Och det är inom det ramverket som de här grejerna har fått tillåtats hända. Så att om man är lite sådär cynisk som vi kan vara mellan varandra, många av de grejerna som händer just nu, det fylls faktiskt i det där ramavtalet. Men vad som har hänt, det är att många grejer hemligstämplades. Och många grejer har smusslats med. Och man har bildat bolag. Och framförallt den stora frågan nu blir, vem har finansierat det här egentligen? Är det skattepengar som i förlängningen har gått det här eller inte? Och då börjar det bli intressant, för de har brutit mot lagen. Och då finns det också förundersökningar som har suttit igång nu. Eventuellt kanske det kommer fler polisanmälningar. Så att det är intressant hur det här rullar på så att säga. Och vi kräver då att man ska avbryta avtalet med Saudiarabien, för det är det som är grunden till problemet. Vi kräver också att man ska införa, och det här har vi haft en kampanj under hela förra året med ett demokratikriterium för den svenska vapenexporten. Alltså att vi ska sluta och sälja vapen till diktaturer. Det här kan vi diskutera länge. Det är inte så att vi bara anser att man ska sluta sälja vapen till diktaturer. Men vi har valt att lyfta den här frågan förra året. Vi anser att man ska avveckla vapenhandeln generellt naturligtvis och jobba i den riktningen. Men vi har valt förra året att lyfta just det här med diktaturfrågan. Och det kom ju framförallt på grund av också den arabiska våren. Där det blir så uppenbart där diktaturer använder vapen mot den egna befolkningen. Som Sverige och andra länder i väst har försett dem. Jag vill bara fråga, hur många underskrifter blev det till slut? Vi hade ju en namninsamling i hela Sverige och det runt med en kavet, det var en Göteborg också.
Precis. Det vill gärna veta hur många blir det. Det blev 14 347 namnunderskrifter som vi lämnade över till regeringen. Handelsministern Eva Björling ville inte träffa oss, men statssekreteraren Gunnar Åhn tog emot oss. Så vi överlämnade alla dem. Vi gjorde en sån här liten plastboll, ett jordgrop, där vi la i alla namnunderskrifterna med ett fredstecken ovanför. Och så gick vi till utrikesdepartementet och lämnade över allt det här. Och satte press på dem och hade en diskussion naturligtvis kring det här. Tyvärr så drar ju Björling, alltså hon kom inte till skott. Hon förhalar den här frågan hela tiden. De säger att de ska utreda direktiven. Då har de hållit på i ett år och ska utreda direktiven. Så de har inte ens startat med utredningen. Och samtidigt så får vi även den här statistiken som kommer att Sverige har ökat dramatiskt exporten till diktaturer. Efter att riksdagen har beslutat om man ska skärpa den här lagstiftningen. Så någonstans får man börja fråga, vad är folkviljan? Vad är demokratin? Vilka bestämmer egentligen i Sverige? Så att det är otroligt viktigt att vi fortsätter att ligga på med den här frågan kring demokratikriterier, men nu också med Saudiarabien, den här frågan kom upp på tapeten också. Nu finns det ett läge, det är väldigt många i Sverige som är upprörda över det här, det är många politiker som känner pressen och pratar om riksdagsledamöter här. Vi pratar väldigt mycket med riksdagsledamöter just nu, från alla partierna faktiskt, som lyfter det här och faktiskt känner sig, vissa känner sig lite beklämda, men vissa är faktiskt väldigt taggade också att försöka göra någonting åt den här frågan. Jag tror vi har kommit fram till alla partierna utom Moderaterna som är lite svårt att komma in i de här frågorna, för just nu är det lite locket på känns det som inom Moderaterna. Däremot så ställer Moderata ungdomsförbundet upp på demonstrationen på Sergels torg och talade för att sluta sälja vapen till diktaturen. Så där kände vi en stor seger att alla ungdomspartierna stod på torget tillsammans med oss och talade. Alla utom Sverigedemokraterna, men alla de andra ungdomspartierna var där och talade. Och det kändes som en stor seger. Och en applåd för dem, Thomas Lopetegui. Det kändes otroligt fint. Vad menar du med alla? Menar du de som etablerade riksdagen? Ja, jag menade de som är i riksdagen. Det var därför jag sa minus Sverigedemokraterna. Nej, det betyder inte nödvändigtvis. Vad jag menar var oetablerade typ. Jag menar, när vi gör grejer så blir det ofta att det kommer folk från ungdomspartiet som inte finns i riksdagen och de är väl lika representerade. Jag bara undrar om ni hade bjudit in dem eller? Nej, det var bara de som har moderpartier som är i riksdagen som har ungdomspolitiska förbund. Det var de här vi sett till. Det är just, vi skulle kunna jobba ännu bredare, vi skulle kunna nå ut ännu mer. Men det var bara de som kom till. Ja, okej, men just, jag bara ville vara klar. Jag ska inte prata så mycket mer om Saudiarabien, men vi var bara ändå tvungna att börja med det, för att det är en sån het fråga. Och vi känner, jag hoppas ni känner det här också, vi känner en skjuts just nu. Vi känner en skjuts i fredsfrågorna på grund av det här. Det ger oss en möjlighet att prata om vapenhandelsfrågor, det ger oss också en möjlighet att prata om kärnvapenfrågor, det ger oss också en möjlighet att prata om andra vapenfrågor, och det ger oss en möjlighet att prata om det som jag ska prata om nu, alternativen. För det blir ju lite grann så här att framförallt när man träffar folk som inte har suttit in så mycket i nedrustningsfrågor eller vapenexportfrågor, så kommer ändå det här standardargumenten som ni alla hör, liksom att ja, men det är ju arbetstillfällen. Och om inte vi säljer så säljer ju någon annan det. Är det inte bättre att svenska vapen säljs runt om i världen? Alltså de här argumenten kommer, och det här är hela tiden diskussionen. Och även när man pratar med riksdagsledamöter, och kanske speciellt med vissa riksdagsledamöter, så handlar det otroligt mycket om näringspolitiken. Och det är därför på något sätt Socialdemokraterna och Moderaterna har en allians här som de två största partierna och ser till att ingenting händer i de här frågorna. De andra mindre partierna är betydligt mer aktiva och framåt i de här frågorna. Men inte Moderaterna och Socialdemokraterna. Så att här finns det all möjlighet att börja prata lite grann, för att när folk har hört av sig till oss och frågar dem, men vad är då alternativen till vapen? Vad är då alternativen till vapenhandeln eller på något sätt? Bygger det ändå en balans, någon slags terrorbalans av något slag och etc. Hur ska man kunna stoppa Saddam Hussein och hur ska man kunna stoppa Iran eller hur ska man kunna stoppa etc. Så det är de här frågorna man får väldigt mycket. Får ni frågor också om, för ibland så dyker det upp att svensk vapenexport är ju så många arbetstillfällen. Ja. I Sverige också har vi många arbetslöshet och så vidare. Ni får massa frågor där också. Ja. Alltså då är det, precis, det är emot att folk har jobb.
Ja, precis. Det är många som säger. Det är det jag försöker säga här. Precis, att det är den typen av frågor man får från folk som inte har suttit in så mycket i konsekvenserna av vapenhandeln. De tänker arbetstillfällen. De tänker sina jobb och framförallt från de städer där det finns en vapenindustri. Så att det här är något som vi försöker bemöta. Men det är vi har inte så himla mycket tid. Jag har halvtimme på mig med det här. Jag såg att du viftade där också, men de kan spara frågan sen. Så försöker vi ändå, jag tror vi måste ta en diskussion, inte bara vad vi är emot, utan också vad vi är för, vad som är alternativen. Och vi valde i Svenska Freds förra året att försöka lyfta också alternativen, det vill säga fredlig konflikthantering. Utifrån att man på något sätt, där kan vi också diskutera filosofiskt, men man kan utgå ifrån att konflikter kommer nog alltid att finnas mellan människor, mellan länder och mellan grupper. Åtminstone kan man ha olika åsikter om saker och ting. Den stora frågan är hur man väljer att lösa de här konflikterna. Väljer man att ta till vapen? Väljer man att slåss med varandra? Eller väljer man att kriga varandra? Och det är här som vi så att säga, lyfter fram då, att det finns alternativ till vapen och till att kriga med varandra och till att slåss med varandra. Så att inte bara säga vad vi är emot utan också säga vad vi är för. Då gjorde vi ett projekt förra året. Jag ska prata om två rapporter som vi släppte förra året. En kallar vi för Peace Monitor. Jag ska berätta lite mer om den sen. Och sen en annan rapport också som heter Early Warning. Jag ska komma tillbaka till den också. Men det var två saker som vi valde att lyfta förra året för att komplettera vårt arbete inom vapenhandeln. Inte för att sluta med det. Vi kommer aldrig att sluta med det. Vi kommer fortsätta vara på barrikaderna i den här frågan. Men vi känner ett behov av att också lyfta mer konflikthanteringsfrågorna. Så jag ska berätta lite grann först bara om den här rapporten Peace Monitor. Den är på engelska av den enkla anledningen att vi samarbetar med ett antal organisationer runt om i världen i konfliktområden. Jag har en svensk broschyr här med mig också. Det finns en hemsida där man kan ladda ner rapporten. Men det finns några exemplar också. Men utgångspunkten i den här rapporten, det kommer lite grann utifrån att ja, förra året var det faktiskt 10 år efter 11 september 2001. Och vad som har hänt under de här 10 åren med det så kallade kriget mot terrorismen är ju att militära lösningar har fått företräde mot andra typer av lösningar av konflikter. Och det var på något sätt, det var därför jag började här med att prata lite grann om konflikter kommer nog alltid att finnas. Frågan är hur man väljer att lösa dem. Och med de krigen som har varit under 2000-talet så har det ju varit väldigt mycket fokus på militära lösningar. Man brukar prata ibland om att när det finns risk för ett krig så ska man försöka stoppa det där kriget innan det händer. Då finns det en lång rad olika alternativ man kan gå igenom. Alltså diplomatin, sanktioner, andra typer av grejer. Och i absolut allra sista läget så ska man sätta in militära insatser för att stoppa att folk börjar kriga mot varandra. Vad vi tycker under 2000-talet är att det här har ju flyttats upp. Man har inte testat alla de här grejerna ordentligt. Man har tagit fram och tagit de militära lösningarna mycket tidigare. Kanske som andra, tredje steg. Eller kanske till och med som första alternativet till och med. Och det var därför vi har valt nu att okej, nu är det 10 år efter 11 september, det som hände då 2001. Och då tänkte vi, då lyfter vi det här nu. Kan vi inte se framåt mot ett nytt årtionde där vi faktiskt slutar att tänka i termer av kriget mot terrorismen? För det finns något som följer med kriget mot terrorismen. Det är någon slags oförsonlighet. Det finns någon slags vi eller dom-tänk kring att man absolut aldrig kan komma överens med varandra. Utan man måste kriga mot varandra för att nå samförstånd. Och här på något sätt så har det gått fel. Så nu finns det alla anledningar att börja tala återigen om fredlig konflikthantering och försöka komma ur det där paradigmet av kriget mot terrorism. I den här rapporten så väljer vi att lyfta ett antal olika exempel från olika konfliktområden runt om i världen. Där man faktiskt framförallt på lokal nivå löser sina konflikter med fredliga medel. Och nu pratar vi kanske inte storpolitiken här. Nu pratar vi kanske inte världsfred på det sättet. Men vi pratar om att lyfta de exempel som finns på lokal nivå där man faktiskt lyckas. Jag har själv jobbat och bott nere i Mellanöstern de senaste 4 åren, bodde i Jerusalem och jobbade mycket med israeler och palestinier, men jag jobbade också i hela Mellanösternregionen. Har sett många fantastiska exempel på lokal nivå.
där folk sluter fred med varandra, där man löser sina konflikter med varandra. Men det här kommer inte fram i mediebruset. Det kommer inte fram i diskussioner, utan istället så får man ju se de negativa bilderna från konfliktområden. Så att ett av exemplen i den här skriften, det är faktiskt ifrån Israel-Palestina. Det finns något som heter Parent Circle, alltså föräldrarnas förening. Och det är människor på bägge sidor som har förlorat sina barn i konflikten. Alltså israeliska föräldrar som kanske har fått sin son eller dotter dödad i en självmordsattack, till exempel. Eller en palestinsk familj som har fått sitt barn dödat av israeliska soldater i en militär aktion på Västbanken eller Gaza. De här föräldrarna har bestämt sig för att nu har de fått nog. De borde egentligen kanske hata sin granne. De kanske egentligen borde vara ännu mer aggressiva emot sin motståndare. Men de har sagt att nu har vi fått nog. Det finns bara en väg framåt och det är den fredliga vägen. De har bildat den här organisationen och går runt Israel och Palestina och pratar på skolor, på myndigheter, träffar politiker och försöker lyfta det här perspektivet. Så när den så kallade fredsprocessen i Israel och Palestina nästan känns död och politiker inte lyckas sluta fred med varandra, så finns det människor som faktiskt gör det. Det är på individnivå. Det påverkar kanske inte den stora bilden så stort, men det finns en grogrund där som är väl värd att stödja och att jobba för och lyfta fram så mycket man kan. Så om sådana människor får höras och synas lite mer än den israeliska ambassadören, så kanske man kan få lite hopp också. Så kanske man också kan stimuleras av det och försöka lyfta de här frågorna. Det var ett exempel. Ett annat exempel var, jag var faktiskt i Afghanistan förra våren. Och från Afghanistan så hör man ju ganska så mycket negativa nyheter. Det är ofta väldigt mycket tal om kriget, om konflikten, om talibaner, om amerikanska militära styrkor, om svenska styrkor etc. Hur ofta har ni hört talas om ett lokalt fredsprojekt i Afghanistan som är lyckosamt? Väldigt sällan. Jag åkte och besökte en organisation i Afghanistan som heter Cooperation for Peace and Unity i Afghanistan. Alltså samarbete för fred och enighet i Afghanistan. Det här är en grupp människor som har fått nog av konflikten och bestämt att starta en massa olika lokala fredsråd runt om i landet. Så jag åkte till ett litet distrikt utanför Kabul med de här. Och det roliga är att man åker med afghanerna, då får man ju åka fritt. Annars åker man ner med svenska militärer, det har jag aldrig gjort förresten, men de flesta som gör det åker ner dit. Man får inte se verkligheten. Diplomaten och Sida-personal som jobbar i Kabul, de får inte heller se verkligheten. Då åker man med Svenska Afghanistan-kommittén eller med den här organisationen så får man se verkligheten. Och jag mötte ett fredligt Afghanistan. Jag mötte människor i en liten by där de hade löst alla sina konflikter, hävdade de. Jag vet inte om det var sant. De hävdade att de hade löst alla sina konflikter i den här byn och levde i totalt samförstånd med varandra. Och de har blivit utnämnd som ett fredsdistrikt utav afghanska regeringen. Hur ofta har man hört talas om det? Hur ofta kommer det fram i mediebruset? Och hur ofta pratar folk om det här? Oftast i svenska politiska debatten kring Afghanistan så pratar man om antalet soldater. Hur många soldater ska vi ha i Afghanistan? Ska de hem eller inte? Etc. Det skulle vara lite befriande, tycker jag, att börja prata om de här lokala organisationer som faktiskt jobbar för fred från en gräsrotsperspektiv. Så det här är till exempel som vi har valt att lyfta i den här skriften. Att lyfta fram, och de lyckas faktiskt i sitt arbete. Att de sluter fred mellan människor och mellan olika etniska grupper i Afghanistan. Och att det går. De jobbar med extrema grupper i Afghanistan. Det går att komma överens. Det finns vägar framåt. Så att jag säger inte att det här löser den stora politiska frågan. Och i Afghanistan så är det regionala dimensioner som spelar in också. Men det är något som är väl värt att stödja som fredsorganisation. Ja, just det. Bara en snabb fråga. Jag hörde lite dåligt. Men vad hette den organisationen i Israel och Palestina? Föräldrarna som... Den heter Parents Circle. Parents Circle. Parents Circle. Jag har ingen bra svenska. Okej. Okay. Ja, men det är lugnt. Jag kan kolla sen. Ja. Ni är lite sarkantiskt, men inte att få ett fredspris av regeringen Kabul, ungefär som att få ett fredspris av fredspriskommunen. Vad sa du för något nu? Att bli utnämnd till fredskommunen av regeringen Kabul, inte ungefär som att få fredspris av Oslo-kommittén. Ja, jag vet inte om jag har den här liknelsen, men i alla fall,
Det lustiga är att de här människorna i den här byn, de är otroligt skeptiska till sin egen regering. De anser att sin egen regering är korrupta allihopa och att de alla håller på med politisk och ekonomisk korruption. Så de var inte överlyckliga liksom, över den utnämningen. Men däremot så var det ändå ett bevis på deras arbete som har gjort att andra byar runt om i landet har inspirerats och bildat liknande lokala fredsråd etc. Så att, men jag förstår precis. Jo, men alltså, poängen är att visst, det finns ju på exempel i Latin, men det är inte det media som, jag menar, förmodligen har inte du träffat den som kanske företräder åsikter som talibaner har. Och sen så, ja, för att vara lite mer kritisk, så är inte svenska fredsrörelsen kritisk mot militär närvaro i landet, utan svensk eller annat utländsk närvaro. Så att i den bemärkelsen så är det ju så att, ja, kanske en del fredsrörelsen har låtit sig upplåtit som att vara någon slags fördolig för propagandan i regeringen i Kabul. Du menar att vi propagerar om det här Man kan bli ett redskap för det. Ja. Nej, absolut inte. Jag går emot ganska mycket av det du säger just nu. Men jag tror att det jag försöker säga här just nu, det är att man kan lyfta lyckade fredsexempel utav lokala fredsorganisationer och jobba för det. Vad vi säger i Afghanistan är att vi tycker att det finns inga militära lösningar på den konflikten. Man måste jobba på de politiska frågorna, man måste stödja de lokala fredsorganisationerna etc. Och det är där fokus måste ligga nu. Vi hade en lång kampanj hela hösten här inför Bonn-konferensen där vi sa att nu får det vara nog med de militära lösningarna. Nu måste trupperna gradvis börja tas hem, nu måste man satsa på de civila aktörerna. Men det är samma sak som Obama säger, det är samma sak som militären i USA säger. Nej, vi går betydligt längre eftersom vi säger att man ska omföra otroligt mycket av pengarna mot de lokala fredsorganisationerna som jobbar i det civila samhället. Mm. Så jag tror vi tar en ganska så stor skillnad i ställningstagande jämfört med Obama. Men vi kan prata om Afghanistan efteråt. Det är inte riktigt fokuset för den här diskussionen just nu. Men poängen här är att lyfta fram de fredliga exemplen, för det görs alldeles för sällan. Det är det som liksom är hela poängen här. Det finns två andra exempel här som jag vill lyfta. Ni känner säkert till dem här. Jag talar till människor liksom som vet om, och ni kan säkert komma på några exempel själva också. Vi har valt att lyfta fyra exempel här. Ett annat område är Colombia. Där har skapats otroligt många fredsbyar. Människor som helt enkelt har tröttnat på konflikten i Colombia, som helt enkelt tar avstånd ifrån det, skapat sina egna byar, bildat sina egna statut och sen också har sagt att vi tar inte del i väpnade strider och begär av de militära trupperna att ni får inte komma in och störa våra byar. Det är ett exempel där människor tar saker i sina egna händer. Och det tycker vi också är viktigt att lyfta fram, att man kan bilda sådana här fredsbyar, man kan ta sådana här steg. Och just i Colombia så är det väldigt speciellt att kunna göra det. Så att det här är någonting, den byn som vi lyfter här har ju också inspirerat 50 andra byar i Colombia att göra likadant. Och de har också fått olika fredspris i Latinamerika för det. Så att det är ett tredje exempel som vi har valt att lyfta här. Ett fjärde exempel, det lyfter vi från Indien, Manipur. En region som är väldigt våldsam i, ska vi säga, nordöstra Indien. Som har gått igenom otroligt många olika problematiska perioder med ökat våld och ökad militarisering i samhället. Här är det många kvinnoorganisationer som har ställt sig upp och protesterat mot det här och sagt att nu är det nog. De har haft demonstrationer på gatan, de har bildat organisationer, de har sett till att militärförläggningar har tvingats flytta ifrån olika delar. De har drivit på att olika ledare i den här regionen har tagit beslut för att försöka minska våldet. De har inte riktigt lyckats helt i sitt arbete. Men vi väljer att lyfta det här på grund av att det är ett exempel när människor ändå förenas och tar saker i sina egna händer och väljer att protestera och demonstrera. Och det var lite de olika exemplen som vi lyfter här. Vi lyfter exempel på där man skapar byar tillsammans, där man skapar lokala fredsråd, eller där man demonstrerar, eller där man som individ tar ett personligt ställningstagande för att sluta fred med länder. Så det vi försöker göra med det här, det är alltså att visa exempel på fredlig konflikthantering och visa exempel på vad man kan lyfta fram som alternativ. Så när man får frågor ifrån personer
som tycker att det finns nog bara militära lösningar på konflikter. Eller det kanske har kommit till ett steg att man måste sätta in militära lösningar. Så finns det exempel att lyfta fram. Jag har själv jobbat i Gaza i flera år. Jag jobbade i Jerusalem och var ofta inne i Gaza. Bland det värsta jag har varit med om mitt liv, det var kriget 2008 i Gaza. Som jag ansåg för det första var ett helt onödigt krig. Både hade det kunnat förhindras om man hade tillåtit diplomatin ha sin gång. Men framförallt också efteråt, efter 1400 människor som har dött. Till vilken nytta? Absolut ingen nytta, för det är ingenting som har förändrats i grunden kring Gaza. Det är fortfarande exakt samma situation. Så att det är ju helt vansinnigt liksom att titta tillbaka på ett sånt typ av krig. Ingenting har förändrats, det hade kunnat förhindras. Alla människor dog helt till spillo. Och det var egentligen likadant Libya också med Libanonkriget 2006. Det var ungefär samma situation. Det är ju inget som har förändrats i grunden. Många människor dog, många byggnader förstördes etc. Men ingenting har förändrats i grunden. Så de två krigen som jag upplevde på plats i Mellanöstern har liksom präglat väldigt mycket av min syn om hur man kan jobba med fred för att förhindra fred och sen hur man kan jobba efteråt för att förhindra att vapenhandeln så att säga gör på konflikterna så att de till slut inträffar. Och då kommer jag till den andra rapporten. Jag ska försöka avsluta snart så vi har tid för lite frågor. Men vi gjorde också en rapport här under hösten som heter Early Warning, alltså tidig varning. Den här är på svenska. Och här gjorde vi en liten utblick under 2012 för att se vilka konflikter är på gång under 2012. Vilka bör man hålla sitt öga på? Och hur kan vi göra för att ligga på våra politiker, både regeringen men också riksdagsledamöter, att agera i tid, att agera i förväg? Och det är lite grann, jag pratade om kriget mot terrorismen tidigare. Om man går tillbaka 10 år i tiden så var faktiskt just early warning ganska populärt begrepp. Framförallt under Anna Lindh när hon var utrikesminister. Hon pratade om konfliktförebyggande insats, tidig varning etc. Men allt det här dog ut under kriget mot terrorismen. Så vi hade ett seminarium här nu i december förra året. Där det var många som kom fram och sa att vad bra att ni återigen lyfter det här med tidig varning, konfliktförebyggande insatser och sätta in insatser innan konflikten bryter ut. Så att det här är något som vi försöker skapa i debatten nu, att fler och fler ska börja tala om att man måste förhindra konflikterna igen. Att man måste göra det som krävs för att se till att krigen inte bryter ut. Så att vi har ett avsnitt här som är lite mer teoretiskt, som är lite mer om konceptet early warning. Hur det funkar, vilka instrument som finns i de olika regionerna i världen. Men också framförallt, det är därför vi pratar om civila samhället. Många civila samhällsorganisationer som finns runt om i världen kan vara otroligt viktig röst för att varna att nu är det faktiskt på väg att hända något i de här regionerna. Jag träffade högsta personen på IKFF, internationella IKFF. Som pratar om att de har ett early warning-program i Latinamerika med lokala kvinnoorganisationer mer på lokal nivå som varnar när konflikterna eller när våldet är på väg att öka i sina samhällen. Och därav kan de lyfta varningssignaler in i systemen som de jobbar med. Så jag tror det finns en jättekraft med lokala civila samhällsorganisationer som kan vara med och varna väldigt tidigt när saker är på väg att eskalera. Vad är det för kriterier att välja ut de konflikterna som vi pratar om? Jag erkänner att de konflikterna vi har valt att lyfta här, det har ju vi gjort egenhändigt på kontoret tillsammans med nätverk och frivilliga personer och med lite kontakter som vi har på universitetsvärlden och olika experter. Vårt syfte här är inte att visa att det här är den sanningen eller det är bara de här konflikterna som kan eskalera. Men vi lyfter några exempel. Och sen hoppas vi att det stimulerar en debatt där du också kan lyfta exempel, där andra kan lyfta exempel, där fler kan lyfta exempel. Nej, jag har några utlätta kriterier, för jag tänkte att när jag såg att du lyfter intern konflikt i Paraguay så tänkte jag att på en skala på 1-200 så hamnar en plats 300 av konflikter i Latinamerika. Nej, men det är bra att du säger det, för att vad vi valde här var att inte lyfta kanske de mest kända konflikterna som ändå alla talar om. Men vi valde att lyfta lite frusna konflikter som finns, till exempel i Kaukasus. Vi tog Paraguay, vi diskuterade länge om vi skulle ta Paraguay eller inte, för det är ju ingen väpnad konflikt än så länge. Men vi har fått höra ganska så mycket lokala röster via kanaler att det här är en möjlig konflikt som kan eskalera.
Och då tog vi det som ett exempel på någonting som kan vara väl värt att titta på redan från början. Visst är det konflikt, men jag tror att samefrågan är mer konfliktiv än just den frågan. Nej, men som jag sa, vi rangordnar inte konflikterna. Vi väljer att lyfta olika konflikter för att stimulera en diskussion. Och vi gjorde samma sak i Asien. Där lyfte vi konflikten i södra Thailand. Det är en mångårig konflikt. Det har funnits i hundra år ungefär. Men här så lyfte vi det. Kanske lite populistiskt, sån kritik tar jag gärna emot, men att vi gjorde det för att många svenskar åker och turister i Phuket och i södra Thailand och har ingen aning om att det är en konflikt bara några kilometer därifrån. Och då tycker vi det är värt liksom att lyfta det här. Men sen snackar vi också om Iran och Israel naturligtvis. Vi tror ju inte trots allt att det blir en väpnad konflikt mellan Israel och Iran under 2012. Av den anledningen att vi tror att militärer på bägge sidorna ändå inte är beredda att ta ett sådant steg. Sen finns det politiker som skriker högt. Det finns valkampanj i USA som där det går upp väldigt mycket retorik och så. Men jag tycker nog, det var den analysen vi gjorde, rätt eller fel, är att de flesta militärer ändå analyserar som att det här är något som det är inte möjligt att det skulle kunna ske. Så att, men det här kan vi debattera, det kan vi diskutera. Men poängen här är att lyfta som ett exempel återigen på fredlig konflikthantering. Att agera i förväg, att börja diskutera vad man kan göra för att stoppa konflikter. Hur ofta har vi gått till UD eller gått till våra politiker för att prata om en konflikt som är på väg eller inte i alla fall? Oftast pratar vi om konflikter som redan är krig eller efter krig. Så att det är lite det vi vill komma till. Du lyfter där. Ja, om du kan gå tillbaka till svar till frågan att vapenindustrin arbetar till stället. Vad är det du har för svar till det? Vad jag har för svar till det? Alltså jag har flera svar till det hela. För det första så alltså finns det många dimensioner på den frågan. Men en dimension är ju att det finns organisationer i Storbritannien till exempel som har tagit fram rapporter på att det är mycket mer lönsamt att hålla på med civil produktion än med militär produktion. CAT, alltså Campaign Against Arms Trade, har tagit fram sådana här rapporter och åker runt till industristäderna i England och lyfter fram det här. Det tror jag är ett viktigt argument också, att bemöta de ekonomiska argumenten och säga att man kan faktiskt tjäna pengar med civil produktion. Och kopplat till det så tänker jag också att vi har så många duktiga civilingenjörer i Sverige som borde utnyttjas till något bättre än att producera vapen, utan istället fokusera på den civila produktionen. Vad säger du till följande fråga, att om Sverige inte gör det, det är någon annan som skulle göra det? Men där någonstans så måste man väl ändå ta en moralisk diskussion. Vad vill vi bidra med? Sverige som en fredsnation. Och då kommer vi tillbaka till den här diskussionen att mänskliga rättigheter och ibland tyvärr kontra näringslivspolitiken på något sätt. Och alltid så är det näringslivspolitiken som ställs ovanför mänskliga rättigheter och demokrati. Framförallt i den nuvarande regeringen. Så att här på något sätt vill vi skjuta tillbaka. Om vi ska med stolthet kunna prata om Sverige som en fredsnation, så måste vi sätta MR, demokrati och fred högst upp som absoluta värden. Så att där någonstans, det blir argumentet som vi pratar om i sådana länder. Jag tar bara en sak. Ja. Det är ju så himla gammal, så jag tänker på 50-talet. Då sa Per Anders Fogelström, också från Svenska Fred, ungefär vad du säger. Och så har det varit, det kommer så mycket bra idéer om konfliktlösning, hur man ska kunna arbeta för att förebygga krig. Det är väldigt mycket bra förslag som kom fram inför konflikterna i Balkan till exempel. Krigen där kunde ha förebyggts, det är övertygad om, genom bra insatser. Men vi får aldrig det här förankrat i något enda land i institutionerna. Det svenska militära försvaret nu ska vara, arbeta i FNs anda med FNs mandat för att behålla fred, förhindra att en konflikt är till krig. Men det är alltid bara militära medel vi söker. I USA försökte Kucinich, som nu har åkt ur kongressen, att få till stånd ett fredsdepartement. Och det finns väl ingen annanstans. Det finns nedrustningsdepartement i några länder. Men ett riktigt fredsdepartement finns ingenstans. Kan det bli så? Det enda verktyg vi har, det är en hammare så att säga, och det blir alltid liknande en spik. Så det enda verktyg vi har för att hindra krig, det är militära åtgärder. Och det är sällan de har lösningar.
Ja, vi kan inte få in det här i institutionerna, men alla egentligen tycker att det borde vara. Vi borde ha ett fredsdepartement. Vi har folk i konfliktforskning och vi har en massa akademiker och massa folk som här som kan mycket och har erfarenhet. Men aldrig någonsin får vi till stånd detta som en del av regeringen. Varför då? Ja. Jag kan ju bara hålla med om allt du säger här. Ett av förslagen vi lyfter i den här early warning-rapporten är inte ett fredsdepartement, men det kan vi lyfta nästa gång. Men vi lyfter framförallt att ta fram ett institut för fred och konflikthantering. Eller åtminstone se till att de myndigheter som jobbar med det här tar in det där på ett mycket tydligare sätt i sina mandat. Regeringen brukar säga att Folke Bernadotte-akademin jobbar med fred och konflikthantering. Det gör vi inte alls det, och det är väldigt lite. De ger en liten fredsmiljon till organisationer att jobba med det här. Så att det finns mycket, mycket mer att göra här. Och, men alltså, svaret på frågan någonstans blir att det som jag sa här på något sätt, just nu så är känslan så stark, kanske alltid har varit så, men just nu så är känslan så stark att näringslivsintressena ligger före precis hela tiden. Och vi har tre ministrar på UD just nu, Carl Bildt, Gunilla Karlsson och Eva Björling, som på något sätt sätter näringslivsintressena överst. Och Fredrik Reinfeldt som inte ska darra på manschetten för att skydda arbetslinjen på något sätt. Som han sa direkt ut i TV. Och då kom det fram så tydligt att det handlar om jobben, om jobben, om jobben. Så någonstans, om vi verkligen ska åt de här argumenten, så kanske vi måste prata jobb också. Vi kanske måste prata om alternativa arbetstillfällen. Vi kanske måste liksom få in det där ordentligt. Så. Men jag kan bara hålla med om det. Jo, det är ju så, Gunnar. Jag måste ju trösta det här. Att det här mötet idag, det har ju kommit till väldigt mycket för att vi ska konsolidera fredssamnätverket i Göteborg. Och i fortsättningen på det så ser vi ju precis det här fredscentrum. Alltså fram till Göteborgs 400-årsdag så ska vi ha ett fredscentrum. Och vi ser redan det i form av ett hus. Det kanske rent av blir detta huset som är ett fint gammalt hus. Och IKFF fyller ju snart 100 år. Och vi har ju också hållit på med de här frågorna. Och Ingrid Segerstedt Wiberg, det står ju när hon var ordförande där. Vi sitter ju och kikar på de här gamla papperna som vi arkiverar här på kvinnohistoriska samlingarna. Och där säger hon att vi måste ju tala om vad vi ska göra istället i arbetslivet för att göra vapen. Vi måste berätta allt det här vi ska göra med att fylla upp nu millennium. Faktiskt. För det handlar ju mycket om det att människor behöver en väldig massa nyttigheter som vi kan göra istället. Och så ska vi uppfatta klart här hur det militärindustriella komplexet är en egen värld som lever sitt eget liv. Sen tänker jag också om vi hade fått måla på den här fina vägen, det får man inte göra för det här fint, så skulle vi ju göra utifrån det här som du har berättat. Hur mycket man samverkar för att nå de här målen som du talar om i ordning. För det handlar ju om kvinna till kvinna till exempel. De jobbar ju just individuellt med grupper av kvinnor. Och vi har de här tre fredspristagarinnorna som också höll fantastiska tal på festen då. Och berättade hur de hade gått in konkret. Så jag menar, vi kan ju visa på att det här hänger ihop och det är därför vi vill konsolidera det här fredssamhället. Det är toppenbra, det är verkligen suveränt bra. Det slår mig när du säger det här. Mitt uppslag i den här Peace Monitor-rapporten så har vi gjort en fredskarta i världen. Utifrån att hur många konfliktkartor har vi inte sett runt om i världen. Så tänkte vi att låt oss göra en världskarta där vi lyfter upp exempel på fredsavtal senaste året. Eller där man har löst konflikter med fredliga metoder. Positiva exempel för att komplettera den annars mörka bilden. Så att en fredskarta där man själv också kan fylla in olika exempel tror jag skulle kunna stimulera att göra. Jag glömde berätta också, en av anledningarna till varför vi började med det här var faktiskt att vi satt och pratade och tittade i SIPRIs årsbok och började tänka, det är bara en massa siffror om vapen här. Sen började vi undra, och det är intressant, vi jobbar med det varje dag, men vi började ändå känna, vad finns fredsårsboken? Och sen började vi tänka, ska vi inte ha en vision där vi tar fram en årsbok som visar senaste årets alla fredsavtal?
eller senaste årets alla lyckade exempel på fredlig konflikthantering. Och så började det. Det här är första liksom embryot. Och så går vi runt och frågar folk om de är beredda att finansiera, ta fram en årlig fredsbok. Så får vi se vad vi kommer med. Men en kommentar som jag hade här kring, det slog mig nu också när vi pratade om nedrustning. Och det här med alltså vapenhandeln och vilka argument på något sätt. För det blir att många säger att jag är för nedrustning. Men man fastnar liksom i diskussionen om att då är det oftast kärnvapen vi pratar om eller andra typer av vapen. Men vi försöker också liksom säga att glöm inte bort liksom att vapenhandel i sig bidrar till upprustning. Alltså säljer man till Indien eller Pakistan så bidrar det till en upprustning. Säljer man till Saudiarabien så bidrar det till en upprustning i regionen. Säljer man till andra konflikter så bidrar det till upprustning också. Så, och det här kan man sitta med tjänstemän på UD också och prata om de här frågorna. Och de ser inte det perspektivet. De säger, det är klart att vi får nedrustning. Vi gör ju det här och det här. Och sen säger vi, jo det gör ni, men det är också så här med andra typer av vapen. Och vapenhandeln på något sätt bidrar ju faktiskt till upprustning runt om i konflikter. Så att, och där försöker man skydda sig med det här näringspolitiska argumentet att det skapar arbetstillfällen. Så jag försöker komma åt här, prata om vapenhandeln i nedrustningstermer också. Så tror jag man kan komma ganska så långt också. Jag tänkte, det är viktigt precis som du säger. Man kan angripa systemet genom att försöka dekonstruera det, montera ner det direkt. Men jag tycker inte att det är ett rätt väg, eller en rätt väg. Andra sidan att skapa normer. Normer skapar strukturer och sen leder till organisationer och institutioner. Det är väldigt viktigt. Och det är en väg som jag tycker att vi ska fortsätta. Och det sätta makt mot makt, och det civila samhället ska organiseras precis som Anna-Lisa säger, för att kunna vara en makt mot det militära och stater som skapar krig. Min kommentar är också att jag tror att om man ska ha fredsorganisationer som är värt namnet så kan man inte ta en ståndpunkt där man kanske är för resolutioner där man bombar ena parten för att rädda den andra parten och så som en linje. Eller som händer med i Afghanistan, och samma sak som händer i Irak. Ska det vara pressorganisationen värt namnet och du är inte jobb pacifist, då kan man inte liksom moralisera över att ja, men det är rätt att bomba om för att om man tar maktens argument för att det pågår våldtäkter som inte finns eller för att det finns civila övergrepp som egentligen inte finns i den dimensionen som man ger sig eller anger att det finns. Och att man ska också ge det tid. Men verkligen, jag tycker det är väldigt bra den analys som Galtung gjorde i samband med att Breivik bombade i Norge. Han sa att jo, men precis som vi vänder andra kinden till och vi ska bemöta honom med all kärlek som finns. Så kan man göra samma sak med talibanerna. Hade det varit en taliban som har utfört det dåligt, så man har ju dödat honom, man har ju dödat hans familj, man har utplånat hans by och bombat sönder hela hans släkt. Man måste också och lyssna och prata med dem om man vill liksom komma framåt. Vi ser nu vad som hänt i Libyen, liksom, där man också med en del fredsstationer liksom stötte de här isolationerna som innebar angrepp som innebar militär lösning. Och då menar jag att fredsorganisationer värt namnet kan aldrig ställa upp på de fem permanenta medlemmarnas röst varje gång de ropar på att man ska använda militära medel. Det får aldrig vara liksom fredsorganisation som ställer upp på det. Ska bara ge en snabb kommentar, tiden rinner ut här, jag ser att du reser här. En snabb kommentar på det. Jag har full respekt och jag håller med om väldigt mycket det du säger. Och när jag tittar ut, jag vet inte vad alla tycker här i olika fredsorganisationer, men jag försöker betona ofta att skiljelinjen ligger inte mellan olika typer av fredsorganisationer. Skiljelinjen ligger mellan vi som på något sätt tillsammans här jobbar för de här frågorna kontra de som inte gör det.
Alltså det kan bli väldigt mycket diskussion mellan fredsorganisationer. Vad tycker ni i den frågan? Vad tycker ni? Vi håller inte alltid med varandra i alla typer av frågorna. Det finns vissa skiljelinjer. Men att ägna tid allt för mycket åt att ta den diskussionen istället för att enas under ett paraply och verkligen ta striden mot de som verkligen tycker annorlunda. Jag vet att jag tror du håller med mig, men nej, man känner alltså, behov av att säga att jag, där håller, ligger vikten. Liksom. Absolut, och jag kan skriva mycket under på förra folkpartiledaren som jag pratade om, Carl Bildt. Va? Men sen så går också skillnaden nu när vi liksom jobbar i, och kanske inte ens svenska parlamentet har så mycket att säga till dem, utan det är EU-politiker. Och ett sådant fall var ju när Tysklands president fick avgå, när han sa till tyska folket varför tyska trupper var i Afghanistan. Och då fick han gå för det. Men när just nu så är opinionläget bland annat här i Sverige, när Carl Bildt säger att det är för att vi exporterar för våra jobbs skull, för vår välfärds skull. Och det liksom blir ingen reaktion på det. Ja, då ska vi väl be om